Hej, välkommen till Market Week Custom Tracks. I första hand så gjorde jag... vilken cup gjorde jag? Jag gjorde Piranha Plant Cup. Och i detta avsnitt så ska jag göra... vilken var det nu? Just det, Boomerang Cup. Och jag ska göra den som... jag ska se nu. Det var Lemmy Cooper, tror jag. Och då ska den vara Peach och använda... var det Bullpack? Jag tror att det var Bullpack. Kan ha fel, men jag tror det var Bullpack. Så vi ska göra den här. Näst sista kuppen. Det här är den sista. Men ja. Det är i alla fall Thwomp Swamp, Marble Towers, Heart of China och Black Rose Castle. Så vi kör. Jag tror att det var de här biken man skulle, eller den här biken man skulle använda. Om jag inte har fel. Jag kan ha fel. Men i alla fall så är det här Thwomp Swamp. Swamp, swamp. Den ser rätt så nice ut faktiskt, måste jag säga. Frågan är ju om den är nice. Den ser väldigt nice ut. Ja, det var rätt. Lemmy Koopa. Vänta, vad det här var med Mario Kart Wii? Nu är du... eller... det ser ut som om vi kör Mario Kart 8. Det är lite konstigt att Bowser Jr. inte var med i Mario Kart 8. Det är riktigt konstigt egentligen. Alla Koopa Links var med i Mario Kart 8. Men nej, alltså, oj, nu kör jag fel. Nu körde jag ett varv i rondellen. Alla Koopalings, eller alla Koopalings, men inte Bowser Jr. Nu är det skitkonstigt egentligen att de bara typ glömde bort typ Bowser och Bowser Jr. Det är lite konstigt egentligen. Men, ja. Nu ligger vi etta helt plötsligt. Hur hände det egentligen? Kan man undra. Det är bra. Det är nice. Men av nästa sista avsnittet nu då, boys. And girls, kanske. Det är nice. Äntligen slut på det här snart. På tortyren. Nej, det har inte varit tortyr. Det har varit en lång let's play. Det är alltid nice när en let's play är klar, egentligen. Jag vet inte. Man börjar nästan tröttna ibland på let's plays. Eller på vissa spel, antar jag. Så det är nice nu. När det är klart snart. Så. Det är alltid kul att börja på en ny let's play. Så är det ju. Nästa let's play blir nog Mario Odyssey faktiskt, tror jag. Det kan vara så att jag inte riktigt hinner filma in Mario Odyssey direkt eller så. Så det kanske inte blir Mario Odyssey. Jag vill säga, kanske. Vi får se. Oh, men, bullshit. Det kanske blir något annat spel först. Så var den dodgen där förresten. Det var nice. Men det kanske blir något annat spel först som jag kör. Jag funderar på om jag ska köra Mario Bros till NES först. Jag vet inte. Vi får se liksom. Något kort får det bli i så fall, tror jag. Sen när jag funderar på... jag ska let's play Mario Galaxy. Vi får se, vi får se. Jag lovar ingenting än. Det finns ju vissa Mario-spel som jag skulle vilja let's play. Mario Galaxy är det så långt. Så jag vet inte riktigt om jag... om jag skulle vilja let's play det nu. Innan Mario Odyssey, men... vi får se. Det får bli en surprise vad det blir, liksom. Typish. Det finns vissa spel som jag skulle vilja let's play, det är klart. Jag vill ju let's play Mario Odyssey också. Men det kanske blir efter dem. Eller efter en av dem i alla fall. Så jag hinner bli van med Mario Odyssey. För det är ju så nytt för mig. Men det här är... ja, det är klart det är nytt för mig. Jag har inte kommit ut än ens. Men Marble Towers. Lite intressant. Lite... alltså, det är ju, man kör ju i ett rum liksom. Det är lite kul när man gör det. Det är lite som den banan i Mario Kart 8 Deluxe. Eller Mario Kart 8. Vad heter den? Jag tror den är port eller så. Jag tror den är en retro-cup. Så jag tror den var från GameCube från början. Oh shit! Slangbällar någonting då? Jag vet inte. Gupp! Okej. Okay. Oh shit. Oh, det är Maple Treeway musiken. Lever den Maple Treeway? Tror ni inte?
attack. Oh shit. Är det honung eller? Oh shit, oh shit. Let's go boys. Sådär. Sådär, nu låter vi blåskalet ha koll på dem två. Tre kanske var till och med. Kör vi här i mitten, vi är coola. Yeah. Vi är så coola att vi dricker Coca-Cola. Ooh. Pun intended. Åh nej. Okay. Nej. Han ska dö. Oj, oj, oj. Är det Thwomps egentligen eller? Jag tror att man har ändrat texturerna på dem. Sniped nästan. Det är nice att man snipar med bananer liksom. Det är extra nice. Wow. Jag vet inte vad det ska vara för någonting som skjuter upp en så. Jag tror det är en slangbella kanske. Jag vet inte riktigt. Men det är en cool bana i alla fall måste jag säga. Oh shit, han blir sniped. Är det tre varv på den här? Ah, skit. Tre varv låter det så mycket på den här banan. Jag vet inte. Sådär. Wow, wow, wow. Okej. Okay. Ska vi kasta en bomb snart här? Snart så. Oj då. Nej. Okej. Okay. Wow, det gick ju så bra då. Det såg inte bra ut, men... Oh shit, nästan. Åh, oh, sniped. Nej, det var nog den grejen, men... Den hade nog snipat honom. Oh, nej. Okej, okay, så är jag, boys. Nej, men Rosalina. Varför gör det så? Så kan vi inte ha det. Oj. Okej, okay, här är det. Let's go, boys. Det går inte så bra nu. Det går. Oh shit. Det var en skarp sväng. Såg inte riktigt. Ska vi så här? Oj, nej, jag sköt den åt fel håll. Nästa karaktär kommer... Oh shit, det var nästan träffa människor. Men nästa karaktär i nästa avsnitt... kommer ni kanske... Nej, jag vet inte riktigt. Det är en speciell karaktär. Kanske inte någonting ni skulle kunna förvänta er. Jag vet inte. Vi får se. De blir lite cringe. Kanske. Okej. Okay. Ja. Wow. Oh shit, oh shit. Åh, oh, pro skills man. Pro skills. Så jag är pro här nu. Kolla vilka skills jag har. Ändå är de typ precis efter mig. Fast jag spelar som en gud typ. Riktigt, men... ja, jag spelar det så bra. Sådär. Lemmy. Lemmy, my man. Lemmy är nog min favoritkoopaling. Skriv i kommentarerna vilken koopaling ni gillar mest. Så får vi reda på det. Det är lite nice. Jag gillar Lemmy. Och Larry också. De två typ. Kanske Larry mer. Jag vet inte riktigt. Jag gillar båda två. Men det här är Heart of China. Ja, det är så svart. Som ni kanske ser. Jag vet inte om det är en glitch eller om det blev så här bara typ när de gjorde banan, jag vet inte. Ja, den här banan, jag har sett den här också. Den är typ nej. Den är bara, alltså, den är bara svår typ, om jag förstått rätt. Det är en harpis. Eller vad är det för något? Det var Kinas flagga. Ja, det är items. Ett hjärta med Kinas flagga. Wow, nej, fick ingen boost. Eller, alltså vad händer? Alltså, den här banan är bara typ... Alltså, visst, den är väldigt välgjord, men alltså... Jag tar en right. Oj. Men den passar inte i Mario. Det gör den inte. Jag följde efter CPU-en och bara, jag vill liksom inte... Jag vill inte ligga först på den här banan, känner jag. Man vill gärna ligga lite så här, lite längre bak så man kan se vad som händer typ. Man vill gärna se vad som händer. Oh shit. Oh, item. Nej, det finns item. Få med den.
Okej, nu har vi tre svampar. Brum! Okej. Okej, det var första varvet. Alltså det där var dumt. Hur, alltså varför gör de sådär? De sätter en vattenpöl i mitten av vägen direkt när man kommer upp från, alltså nej. Why they do this? Oh my god. Okej, nu kör vi. Hoppas CPUen också har problem med det här, för alltså de förtjänar problemen. Oh shit, vad händer? Vad händer? Vad händer där? Oj, här ska man svänga. Oj. Varför sabbar jag de här tillfällena alltså? Sabbar det bara. Så där in här. Jag ska inte drifta för mycket för om du dör då. Om det inte är typ så här rakt. Så typ. Oj, men jag tog inte den för jag tror att han skulle ta den typ. Men han bara sket den. Jag kunde inte ta den. Åh, aj, aj. Oj, oj. Okej, nu. Där kan vi klara. Oj. Okej. Jag ligger sjua. Alltså nu, nej. Jag hatar den. Jag hatar den. Det är en fake. Oj. Ja. Jag tror det är en fake. Kanske inte. Det var det inte. Let's go boys. Jag vet inte om det kommer hjälpa så himla mycket, för jag kan inte vägen typ. Men... kanske lite. Okej, okay, jag tog upp direkt upp. Så ja, för Rosalina, är jag nöjd nu? Så länge jag inte är sist egentligen så är jag nöjd. Oj, oj. Det var inte riktigt beredd på. Sådär. Alltså vad händer, vad händer? Alltså den är för... Alltså, det är inte en bana. Det är typ en... Alltså det är typ Kakariko Village typ. Det är som om någon skulle göra Kakariko Village. Det skulle inte funka alls. Oj. Jag hatar den här fan. Jag vill inte komma sist, snälla. Snälla Rosalina. Hjälp mig. Nej men. Stolpe, alltså. Nej. Den är inte till för att vara i Mario-kartan med. Känner jag ju. Så vad gör jag? Aj, aj. Alltså, vad händer? Vad är det här för skit? Det är skitbana. Alltså, vad händer? Nej. Okej. Okay. Ja. Jag hatar den banan, så är det bara. Tur att den är över nu, liksom. Det är nice. Nästa bana är Black Rose Castle. Okej. Jag minns inte att jag läste upp den i början, men ja, okej, visst. Sure, sure. Okej, okay, let's go boys. Let's go. Kom igen nu. Nu vinner vi den här skiten. Nu måste jag nog vinna den här, om jag ska komma etta. Jag kommer nog inte komma etta på den här kuppen. Känns inte som, oj, tack där. Att de sköt undan mig från stjärnaplantan, antar jag. Så här, nu kör vi förbi de här idioterna. Bort med dem liksom. De här CPUs. Okej. Goomba. Alltså jag försökte. Jag försökte. Jag vet att det såg väldigt dåligt ut där jag gjorde det här, men alltså. Jag försökte undvika Goomba. Men det är bara den där biken som inte kan svinga upp. Jag missade Bowser, eller? Gjorde jag det? Jag vet inte. Jag kollar mig om typ. Vad heter den? Snowpeak Mansion, eller vad den heter, i Twilight Princess. Oj. Heter den Snowpeak? Jag tror det. Snowpeak Mansion eller sådär. Där var den där Jibu, den Jeba eller någonting. Nej, det är någon annan. Där var den där stora jätten bor. Jätteå eller någonting heter den. Och sen, just det, jätta och jätteå heter den. Kommer mig om det här, eller, skit. Luigi gått direkt här borta. Alltså de trillar av, vilken noob som är bäst. Oh shit, nej. Kom hit med dig, vad är du? Ah, skit.
nästan. Ja, nu kommer jag bli ägd bara för det. Men om jag bara boostar och så. Så har jag någon chans ändå. Så ja, nu blir de typ dåliga. De ser typ ingen, de är typ blinda nu när de får så. Alltså egentligen så ska man kunna se lite när man har en CPU när de blir typ nej, de bara nope. Okej. Okay. Men det hjälper inte ens att hålla i typ, för de ja, man kan typ inte skydda sig med dem alltså. Okej. Okay. Det var en till. Ja, det var en till. Till varv. Det märkte jag inte. Ah, nästan. Vi behåller den här, tror jag. Bananen. Skit också. Ja, men skit. Vad dålig jag är nu då. Så vi boostar igenom här. Så ja. Nej, du ska inte putta undan mig. Lilla skit. Okej. Nej! Jag visste. I knew it. Mållinjen är ju snart. Kom igen nu. Ge mig bra item nu. 3 gram skal alltså. Nära var den då. Vänta, vänta, nej. Nästan. Okej. Okay. Kom 2 i alla fall. Där vann jag. Nej, jag gjorde inte, jag kom 2. Ja, Wario var lite bättre. Men det gick ju bra ändå. Kom ju 2. Jag fick nog inte så bra rank däremot. Det tror jag inte. Så där gör man alltså, så gör man boys. Så ja, vilken rank? E. Kanske. Jag tror det faktiskt. Hoppas på det. Kom igen, det. Ja, boys, det. Så är jag, boys. Ja, det är nice. Men i nästa avsnitt så ska vi göra Rainbow Cup. Det kommer bli det näst sista avsnittet. Det blir sista kuppen, men det är ju 2 extra banor sen som är lite hidden. Alltså, de är gömda typ. Men ja, tack så mycket för att du kallat i alla fall. Och ses vi i nästa avsnitt, så ja. Hej då!